Okej, hälsolärare 1A. Nu har jag bandat in en liten informationsvideo åt er då när jag är i Polen. Första veckan så kommer ni då att få jobba på egen hand 2 timmar. Och det gör absolut ingenting för den här kursens skull och för er skull. Ni kommer alltså att få jobba på ert grupparbete som ni kommer att göra under kursens gång. Och timme 1 och 2 nu när jag är borta då i Polen, och den här timme 1 och 2 så det är ju på måndag. Onsdag och torsdag, förlåt. Onsdag och torsdag får ni arbeta på er presentation och en skriftlig arbetsplan lämnas in. Och den här kursen bedöms ju på det sättet att ni kommer att ha ett prov under kursen under en lektion, inte under provveckan, så ni har ledig idag under provveckan. Och provet är torsdagen den 7.5. Sätt in i er kalender, torsdag 7.5 under en lektion. Och där är allt det som vi då helt enkelt, det finns i sekvensplanen, jag berättar sen när jag kommer tillbaka vilka sidor det är i hälsoläroboken och i anteckningarna. Och vi kommer som sagt att ha ett prov och detta är vitsord gånger 3 och så tar jag redovisningen gånger 2 och timaktiviteten så får ni ett kursvitsord. Och jag kommer att dela in er i par på ett enkelt sätt och de här paren måste hålla. Vi är 18 stycken, det blir 9 stycken par och vi kommer att ha 9 stycken arbeten som vi då gör under kursen. Och jag delar in exakt vem som gör om vilket ämne så att det är helt rättvist på det sättet att alla blir tilldelade sitt ämne. Och jag har de här olika arbetena här. Arbete hålls inför klass, det ska vara cirka 20 minuter, max 25 ungefär. Och en gång ska vi hinna med 3 stycken och sen kommer vi att ha då 3 gånger till och då har vi 2 arbeten per gång. Och vi kommer att redovisa de här arbetena vecka 6, måndag, onsdag, vecka 7, måndag, onsdag, alltså före avslutningen, provveckan. Den första gruppen kommer att planera ett undervisningspaket om motionens inverkan på den fysiska, psykiska och sociala hälsan i olika åldrar. Varför ska man motionera? Vad gör motion åt kroppen? Faror, idrottsskador. Bygg upp arbetet på diskussion och bilder med klassen och så gör ni ett frågeformulär till exempel om hur ungdomarna motionerar i gymnasiet. Gör snygga diagram på Excel och diskutera med klassen. Ni planerar alltså vad ni ska ta upp under de här 2 gångerna som ni har nu här i klassen när jag är borta. Så inte hinner ni göra arbete, men ni hinner samla material, läsa er in och fundera och göra en disposition, alltså en plan som lämnas in åt mig skriftligt och jag bedömer den. Det är en del av ert arbetsvitsord, en hur bra arbetsplan och mångsidig arbetsplan och logisk arbetsordning ni har tänkt er. Och den visar nog att har ni gjort något på timmarna när jag är borta eller har ni inte. Så jag bedömer den och den ska vara jätteutförlig och snyggt skriven. Och den lämnas in i mitt pack på då sista dagen, fredagen då när jag är borta i Polen. Grupp 2 gör en video om åtgärder vid olyckor, simulera en olycka där du klart redogör för klassen hur man beter sig vid en olycka. Den kan också göras som en video till exempel, hypotermi, brännskada och bränder, bilolycka. I vilken ordning gör man vad, hur ringer man till 112 och ger tydliga och klara råd åt klassen vad man gör i dessa ovannämnda olyckor. Sen tar vi nästa har första hjälpen. Ni kan visa i festsalen till exempel, berätta om första hjälpen vid olika åkommor. Och det är viktigt att man gör teori till praktik i denna uppgift. Ni ska lära klassen hur man spelar ben, vad är en mitella, framstupa sidoläge, det ska ni visa och ha klassen att göra. Hjärt- och lungräddning, stillande av blödning och Heimlich. Det här är de viktigaste, ni får också ta andra. Dela in gruppen i 2 grupper och så tar ena paret ena delen av gruppen och andra och så visar den ena 3 grepp och den andra visar 3 grepp och så byter ni grupp sen om en stund. En grupp tar om tobak, allting om tobak förutom historia, alltså vad gör den åt hälsan psykiskt, socialt och fysiskt. Diskutera massor med klassen och ha med massor med info. Alkohol, samma sak som tobaken, allting om den. Hälsa i medierna. Visa hur reklamerna
gör reklam då med hjälp av hälsan då, vad är kvinnoidealet, manliga idealet, analysera, ha mycket reklamer inskannade, ha massor med klipping från YouTube om olika dåliga och bra reklamer, fara med reklam, band commercials, sådana som aldrig fick ens komma till TV, kan du diskutera varför, är de stötande, kan de vara rasistiska, vem kan de då såra? Hur gör butikerna reklam? Ta med en sån här veckoreklam fast från en K-butik, S-butik och visa att vad är det de gör reklam? Vad är störst? Vad är minst i reklambladet? Är det hälsosamma eller ohälsosamma saker de försöker sälja med? En grupp tar hälsovård och social trygghet. I Finland så berättar de folkpensionsanstalten om vilka stöd man kan få i Finland och också sjukvården lite allmänt om den kanske. Vilka rättigheter och skyldigheter medborgarna har i Finland. En grupp, datornissarna, berättar om datorkultur i olika åldrar. Vad gör barn, vad gör ungdomar, vad gör vuxna, vad gör åldringar med datorn? Finns det faror med datoranvändning? Och här kan ni läsa lite mer om den, hur ni kan bygga upp det, sök mycket fakta och diskutera igenom. Vad gör för mycket datoranvändning eller för fysiskt, psykiskt, socialt mot hälsan? 10:e gruppen har folksjukdomar, hjärt- och kärlsjukdomar, cancer och diabetes, finns i boken om dem, varför man insjuknar, vad händer, följder och medicinering. Ska vi dela in er nu i grupper då? Här ska vi se. Vi tar Vilma, Bram, luokka 1. Och jag delar in er så här. Alltså, nu följer min papegoja om ni undrar vad som kollar. Nu kommer den att sitta på datorn så kommer att ha till ljud. Om vi tittar nu här tillsammans. Så Eliel och Emmy kommer att få ta om motionens inverkan på den fysiska, psykiska och sociala hälsan i olika åldrar. Så ni är de här nummer 1. Nummer 3, åtgärder vid olyckor, kommer Hannes och Katarina att få ta. Så ni har alltså åtgärder vid olyckor. Första hjälpen nummer 4 kommer Olivia och Kasper att få hålla ett arbete om, alltså första hjälpen, Olivia och Kasper. Sen har vi tobak. Så tobak kommer Oskar och Zacharias att få hålla arbete om, alltså Oskar och Zacharias har om tobak. Nästa är alkohol, och alkohol kommer Jan och Aron att få hålla om. Efter alkoholen så har vi hälsa i medierna med reklamer. Det är ganska intressant att använda YouTube mycket och titta. Så den kommer Tom och Erika att få hålla om. Tom och Erika alltså har om hälsa i medierna. Hälsovård och social trygghet i Finland kommer Ida och Emilia att få hålla om. Ida och Emilia har alltså om hälsovård och social trygghet i Finland. Datorkultur i olika åldrar, alltså datornissarna kommer att vara Ida och Alexandra. Och Nikola och Oskar kommer att få det sista arbetet, alltså folksjukdomar, hjärt- och kärlsjukdomar i Finland. Så jobba noga på det här första veckan. När jag kommer tillbaka vecka 2 så kommer ni att få ännu en timme, den andra timmen den veckan på er att då bevisa åt mig att ni har kommit långt. Jag diskuterar då er arbetsplan med er och vad ni borde komma ihåg. Vad var dåligt, vad var bra med er arbetsplan? Och då får ni också veta att fick ni godkänt i den första delen av ert arbete, alltså en mycket utförligt skriven fin arbetsplan som ni gör de där 2 gångerna jag är borta. Provet var alltså 7/5 på torsdagen och arbete redovisar vi vecka 6 och 7, måndag, onsdag. Och efter det så är det sommarlov. Så nu vet ni hur ni får vitsord i kursen. Första timmen när jag kommer tillbaka berättar jag lite mer om bedömningen och viktiga datum och påminner er. Lycka till!